Tjena, nu är det öldags igen på Kulubir. Nu, idag, eller ikväll ska jag säga, har vi en brewski. Triple, nej vad heter det, inte triple. Strawberry pie, alkoholhalt 4%. Det står att det är raspberries, lemon, vanilla, Berliner Weisse, så det är en sur öl. Som du ser, öppnar vi den. Brewski är ju grymma sura öl, har jag märkt. Det är någonting som de glänser. Färgen är fin. Ser tjock och trevlig ut också. Ja. Ganska mycket bubblor. Well carbonated. Fin pinkrosa eller mörkrosa slash ja, lite åt lila hållet. Tar du doftar? Oj, doftar jordgubb. Vanilj. Jordgubb och vanilj, det är det man känner. Möjligtvis lite citron. Jag tar och smakar på den här. Alltså den här. Det här är god. Ja. Man känner vanilj. Jordgubb. Citron. Hallon. Riktigt trevlig faktiskt. Som suröl. Surölskategorin. Ska vi lägga ett betyg på den här. Jag tycker den är trevlig. Den har bra mouthfeel. Den har det den beskriver att den har. Plus man måste tänka på att det är en 4%are. 4%are brukar ha svårt att få fram smaker. Men den här får fram verkligen alla smaker som den säger att den ska få fram. Så att den här är värd mer beröm än vad den har fått tycker jag. Jag skulle vilja lägga ett betyg på 4,5 utav 5. Det är vad den här får utav mig. Så det är 9 av 10 betyg. Det är en absolut värd. Det var allt för mig. Ha en bra kväll. Tack och hej.